Hej på er och välkomna till en ny video. Idag är det dags för en Q&A. Jag sitter här, det är söndag, jag har mina mjukiskläder på mig. Jag satt mig i soffan och nu ska vi bara ha lite mysigt helt enkelt. Svara på lite frågor, bara catch up, you know? Okej, vi bara kör igång. Tips om man mår skit psykiskt och vill må bättre. Jag tror att man måste försöka tänka ut, okej, vad är det jag mår dåligt över? Är det någonting i min vardag som jag kan ändra på? Eller vet man inte varför man mår dåligt? Och då kanske man behöver be om hjälp av någon som är professionell, om man kan prata med, och i sin tur då lista ut, okej, det här kan vi göra för att det ska bli bättre. Jag vet med erfarenhet att det kommer aldrig bli bättre om man sitter med de här tankarna själv. För att det är ju liksom så, ens hjärna är ju konstruerad på ett sätt med ett typ av tankesätt. Och när jag sitter och tänker så tycker jag ju i stunden att det är så himla rimligt. Och, men sen när jag sitter och pratar med någon annan om det och hör ett annat synsätt så tänker jag, okej, det jag tänkte var nog inte rimligt. Jag tror att det skulle jag säga är en bra start och liksom att acceptera läget att okej, jag mår dåligt och jag måste göra någonting åt saken. Vad kan jag göra? Kan jag prata med någon? Och så vidare. Hur tycker du att det är att bo i Karlskrona? Tycker du att det är skönt med en liten stad? Jag trivs jättebra. Alltså, jag tycker verkligen att det är en jättefin stad, speciellt på sommaren. För då verkligen kommer ju hela stan till liv och det är ju så otroligt fint med liksom att stan är precis vid vattnet och det är massa öar med så fina hus och ja, alltså det är så himla härligt liksom. Nu kommer vi ha båten typ precis utanför oss. Så att då kommer vi snabbt och lätt kunna gå till båten på sommaren och åka ut och så. Däremot på vintern så är det lite dött här, är ju tyvärr. Men det är väl lite så på alla ställen. Alltså snälla, det är då alla går i det i sina lägenheter och sen så är det också en pandemi just nu. Men jag tycker att det är jättefint här och jag kommer från landet, en håla, så att när jag flyttade hit så kändes det ju jättestort. Jag tycker väl inte att det är jättestort längre, men det är betydligt mycket större än vad jag kommer ifrån. Så att på så sätt, jag trivs jättebra i att bo lite större liksom. Är Alfons och Kasper rädda för dammsugaren? Mina katter hatar den. Nej, de är faktiskt inte det. Eller det tog väl en liten tag för dem typ att vänja sig med dammsugaren, men alltså nu, alltså nej, de bryr sig inte. De kan sitta bredvid och jag håller på och dammsuga liksom. Nej, de är chill. Hur går det med din ätstörning? Tack som frågar. jättemycket bättre. Alltså, på jättemånga månader har jag inte haft några problem med maten. Jag har inte känt, eller haft några dumma tankar med det och sånt här, så det är verkligen helt fantastiskt. Och i och med att jag äter antidepressiva nu så har ju det hjälpt på jättemånga plan. Bland annat med att jag inte har dumma tankar när jag tränar, så att jag kan träna. För att jag tycker att det är skönt att liksom träna för att bara tömma ur kroppen på massa energi och typ känslor och så här. Men problemet innan har varit att jag får så dumma tankar och tränar destruktivt för att ändra någonting på min kropp som inte behövs ändras på. För att jag är fin som jag är. Medan nu tränar jag för att jag tycker det är skönt att få ut, pumpa ut energi liksom. Så att på så sätt också har det blivit jättemycket bättre gällande det. Och jag har hopp nu på att jag kanske blir av med den här himla ätstörningen efter jag vet inte hur många år. Färgar eller slingar du ditt hår? Jag får alltid jättemycket frågor om vad jag frågar efter och sånt här. Ja, alltså jag har ju slingat hår, men slingat jättemånga gånger. Ja, så att jag har ju liksom slingat upp till den här ljusa blonda som jag vill ha då. Sen så då när jag nu går till frisören så slingar vi ut växeln som dyker upp liksom. Och sen klipper vi lite över axeln. Och sen så klipper vi till luggen helt enkelt. Vilket är ditt stjärntecken? Jag är vädur. Men alltså jag tror inte på stjärntecken. Men när jag för skojs skull typ läst okej, vad är en vädur typ. Och då känner jag inte igen mig överhuvudtaget faktiskt. Har du någon gång funderat på att köpa hund? Och i så fall vilken ras? Alltså jag skulle inte kunna säga att jag har funderat på okej, dags att kanske skaffa en hund. Utan snarare, om jag skulle skaffa en hund, vad hade jag velat ha för hundras? Det är lite så jag tänkt. Så att jag har
inga planer på att skaffa en hund. Jag vill inte ha en hund nu. Hade varit roligt att ha en hund i framtiden. Om jag känner att jag vill lägga mer tid på ett djur. Alltså katter är ju väldigt lättsamma liksom. Men jag gillar ju hundar som är väldigt fluffiga. Jag gillar hundar som ser ut som björnar. Alltså min absoluta favorithundras, det är ju samojed. Men jag tänker inte skaffa en samojed om jag vill ha en hund. Just för att jag känner inte att jag kan ge den det den behöver. Det är ju en polarhund som har otroligt mycket energi. Och jag kan inte ge den det. Så att en samojed kommer inte bli. Jag är väl starkt troende på att man ska inte skaffa en hund bara för att den är söt. Utan att den ska fungera i ens liv och att man kan ge den det den behöver. Ja, men efter det så är det väl en uraser som jag hade kunnat jättegärna vilja ha. Också jättefluffig och gullig hund. Men den är ju en sällskapshund liksom. Så att den har inte det här typ bruks i sig. Typ som samojeder som är slädhundar och väldigt arbetande liksom. Så att det skulle jag vilja säga i så fall. En himla björn bara. Det är det jag vill ha. Hur länge har du och Carl varit tillsammans? Oj. Ja, vad är det nu? Typ 2 år och 4 månader. 2 år och 5... Nej, 2 år och 4 månader tror jag. Kär någon. Tiden går så himla fort. Det är helt sinnessjukt. Men så är det. Hur kändes det att flytta till en stor stad när du alltid bott i en liten håla? Ja, det var en jättestor omställning. Alltså jag tyckte det var jättejobbigt de första månaderna. Ja, men alltså bara det här att flytta till ett helt nytt ställe som man inte känner till. Jag behövde liksom använda GPS de första månaderna när jag skulle gå runt i stad eller när jag skulle ta bilen till något ställe, vilket kändes väldigt jobbigt. Och typ bara tanken av att man sitter i sin lägenhet, men jag vet inte vart något ligger runt omkring mig. Jag vet bara min lägenhet, sen så vet jag ingenting. Och så behöver jag använda min GPS för att ta mig till ställen. Det var väldigt jobbigt. Och just det liksom att det var så mycket större än där jag kommer ifrån. Folk som bor här tycker att det är jättelitet. Men jag som kommer från landet tyckte att det var väldigt stort. Och en stor omställning liksom. Men jag trivs jättebra nu. Det gör jag. Men det är liksom inte så här. Den här staden kommer jag bo i för resten av mitt liv. Alltså jag är väldigt så svävande, alltså jag kan bo lite varstans. Men just nu trivs jag skitbra här. Och sen får vi se ifall vi stannar här. Vi har inga, jag vet inte, vi får se vad livet för oss liksom. Vad brukar jag äta till frukost? Behöver verkligen tips för hatar att äta frukost. Och jag känner igen mig. Alltså jag har haft sådana problem med att äta frukost genom åren. Alltså det har slutat med att jag inte äter någonting alls. Och så äter jag typ min första måltid vid typ 12. Vilket är nej. Nej, nej, nej. Jag har ju haft problem med att jag blir äcklad för att det är så mastigt att äta frukost. Och jag blir bara så här, liksom. Mitt tips är att äta någonting som är lätt. Det kan vara typ riskakor, det kan vara det jag äter. Alltså varje dag till frukost. Det är mjölk och frosties. Alltså, oj, vad bra det är. Och det är så lätt att äta liksom. Och då kan jag äta mycket av det så får jag i mig någonting i alla fall. Så det är tips. Eller typ yoghurt, drick yoghurt, sånt där. Vill så gärna göra om mitt rum och skaffa den stilen du har. Men jag vet inte hur jag ska börja. Kul, vad glad jag blir. Det jag har tänkt i liksom hemmet generellt är liksom att de basgrejerna, eller liksom basmöblerna, tar jag i en väldigt så här neutral färg. Så som soffa, den är bara beige, sängen beige, alltså sådär. Men sen när det kommer till dekoration och sånt så kan man börja leka med färger där. Så att om du tänker då i ditt rum, då har du din säng där. Och då rekommenderar jag att exempelvis köpa färgglada bedset. Det gör väldigt mycket. Och vaser, färgglada färger, plastblommor om man vill ha det, eller levande blommor om man pallar med det. Olika ljuslyktor och såna här saker, färgglada kuddar, filtar. Alltså det är så himla lätt att få in färg egentligen. Så det är väl det jag gör. Min basfärg är liksom ljusbeige i de större möblerna, sen bara på med färg. På det helt enkelt. Ångrar du valet av modell, färg och märke på din bil? Min bil, det är ju alltså min första bil som jag köpte. Gällande min första bil så vill inte jag ha någonting som är fancy, dyrt och så vidare. För att det här är verkligen så att det första året man har sitt körkort så
är det väldigt lätt att det händer olyckor för att man inte är van i trafiken. Och då ville jag inte köpa någonting som jag riskerar att kvadda totalt liksom. Tack och lov har det inte hänt. Men det var bara liksom en säkerhetsgrej. Jag kände att det är ingen idé. Jag keep it cool. Har den här bilen tills jag känner mig liksom redo att köpa den bilen som jag verkligen vill ha. För liksom min drömbil, det är ju en vit bil. Jag vill ha en boxig modell. Märke kanske Audi, Volvo. Jag vet inte. Så det har ju alltid varit min drömbil. Men jag har inte känt att jag vill köpa en dyrare bil som jag lätt kan kvadda det första året jag har mitt körkort liksom. Nu har jag haft mitt körkort i typ 1,5 år, tror jag. Ja, men jag har väl ingen plan just nu att uppgradera min bil, men det kommer väl någon gång. Dyraste köpet förutom din bil och lägenhet. Nu har vi inte köpt vår lägenhet, men dyraste, ja, tv, soffa, dator, kamera, alltså sådana saker. Mycket elektronik, det är ju riktigt dyrt. Så det skulle jag säga. Mobil, ja, ni fattar grejen. Sånt kostar. Hade du kunnat göra någon kristen tatuering eller någon som vanligtvis går emot? Jag fattar inte vad man menar med någon som går emot, men om jag hade kunnat göra en kristen tatuering, absolut. Jag har nämligen bokat en tatueringstid och då kommer jag bland annat göra en kristen tatuering. Jag ser jättemycket fram emot det, det ska bli skitkul. Hur ska man våga lita på och tro på någon för första gången, slash igen, på att de gillar den och så vidare? Jag tror att man får lita på sin, eller lita på sin magkänsla. Är det så att man känner att det är lite red flags, då är det kanske ingenting man ska ge sig in på. Men jag tror att med kärlek så är det verkligen så att det är någonting som är skrämmande och som man bara får slänga sig ut och se vad som händer. Och träffar man rätt så gör man det, men träffar man inte rätt där man inte känner att man kanske klickar, det är inte hela världen tror jag. Så att kärlek handlar ju verkligen bara att testa och våga. Men man ska ju inte ge sig in i någonting där man känner sig osäker redan från början. För då är det nog ett tydligt tecken på att det inte är värt det. Hur kom du på saker att prata om då du träffar Carl för första gången? Liksom om det blir stelt tips. Alltså jag skulle nästan säga att typ första gången man träffar en människa är egentligen då man har som mest att prata om. För då är det verkligen så här ett blankt papper och man måste bara lära känna personen. Så att när jag och Carl träffades, alltså vi bara pratade i flera timmar. Om liksom livet, varandra, vad de har gjort innan, bla bla bla. Allt sånt här. Så det var faktiskt inte alls stelt. Vi bara pratade om varandras liv, helt enkelt. Så det skulle jag säga. Och alltså prata om utbildningar, vad man jobbar med, eller gå i skolan, eller ens intressen och hur man ser framtiden och så vidare. Det beror på också såklart vilken ålder man är i, men ja. Vad tycker du om människor i Karlskrona? Alltså det är ju lite så att vart man än bor så finns det liksom folk man gillar, folk som man inte gillar. Alltså så här, det är ju inte specifikt kopplat till ett ställe, utan det är ju så överallt. Alltså, hur länge har jag bott här? 1,5-2 år? Nej, jag vet inte. Och det har tagit sin lilla tid att hitta liksom de människorna som man känner att man passar med. Men sen så är det liksom så att folk i min ålder nu liksom, folk börjar plugga, flytta till andra städer och sånt här. Alltså då kan man inte träffas lika ofta. Men jag känner verkligen att jag har kommit till ett stadie där jag har hittat folk som jag gillar och trivs med och har kul med. Känner att jag kan vara mig själv med. Och så. Helt enkelt. Har du och Carl bråkat mycket i ett förhållande? Nej, faktiskt inte. Och det har jag känt varit jätteskönt. Alltså, vi har inte riktigt haft någonting att bråka om. Jag vet inte, alltså vad, det man typ brukar bråka om kanske i ett förhållande är ju typ såhär, ja, sysslor hemma. Men vi har varit väldigt
bra med det redan från start, liksom att vi har väldigt jämställt, att båda hjälps åt. Vi lever inte i 1960-talet där kvinnan ska göra allting hemma, utan vi hjälps åt, laga mat tillsammans, städa tillsammans. Om jag städar kattlådan så plockar Karl in disken, alltså sånt här. Så att vi har aldrig haft problem med sysslor. Vi tänker lika gällande väldigt mycket, så att våra värderingar har vi inte heller haft så mycket bråka om, liksom. Det är väl det så här, vi har haft det väldigt bra so far. Och så. Men sen det är klart att ibland tjafsar man över något litet när någon kanske är trött. Det blir lätt så, men och ingen av oss är långsura heller. Ja! Ja! Något tankesätt du har vid mörkare dagar / perioder. Det som verkligen har räddat mig, som jag har sagt tidigare, det är att jag gör det jag kan med de möjligheterna jag har för den dagen. Det har verkligen räddat mig. Har du slutat att göra bullet journal? Jag älskar att kolla på de videorna. Det kommer ju inte upp någon för, vad var det, april. Dels för att jag har varit i en period där jag mått jättedåligt. Och sånt här, som ni vet om. Men också så blev det lite så att jag blev så himla stressad över de videoserna. Att jag la så otroligt mycket tid, jättemycket strul med min dator med att redigera. För att det blev så otroligt tunga filer. Så att jag har suttit med de här videoserna i typ en vecka och sånt här. Och det blev typ så här att jag kände inte så mycket glädje i att göra det när det bara blev så påtvingat. Jag vill liksom kunna använda min bullet journal genuint och tycka att det är kul och så. Och jag kände inte att det blev så kul när allt var så på... tvingat och så. Har du och Karl några planer för sommaren? Ja. Det är väl helt enkelt att bada, sola, åka båt, picknick, sådana där saker. Bara vara ute. Nu är vi trötta på att sitta inne i lägenheten en vinter och under vintern och vill bara ut i solen och må. Verkligen. Så det ser vi otroligt mycket fram emot. Och när vi lägger ner båten så kommer ju den vara jättenära här. Så vi kan bara gå till den. Så det är ju hur nice som helst. Hej Kasper. Röker du eller har du någonsin provat? Aldrig provat. Kommer aldrig göra. Jag tycker det är äckligt. Man stinker. Nej. Och det är dessutom inte coolt. Tack. Hur känner du över sommaren med all kroppshets som tillkommer? Jag är nervös. Jag beklagar, verkligen. Och jag kan verkligen relatera. Alltså det är verkligen så att varje år vid typ våren innan sommaren börjar så blir det liksom alltid snack om att åh, nu är det dags att get in shape, fixa din beach body. Vad är det? Beach body 2021 eller vad 17 det är. Och jag har också sett någonting nu på sociala medier så här: hot girls summer, bla bla bla. Och jag blir så provocerad av det där. På just det här sättet så sätter man ju en orimlig press på unga tjejer att de måste ändra på sitt utseende för att så de ser ut nu inte passar och då kan man inte ha en bikini på sig. Och jag har känt det där så mycket, alltså när jag var yngre, det var en period där typ 3-4 år som jag aldrig var på stranden för att jag inte kände att jag kunde vara där för att det var så himla press över hur man ska se ut och sånt här. Och nej, jag blir så arg över sånt här. För att har man en kropp, har man en bikini, så har man en bikini body. Man ska inte ändra på sitt utseende för att då har man en beach body. Woo. Men sen är det så att folk gör vad de vill. Vill man träna, gör det. Men det är så orimligt vilken press man sätter på unga tjejer. Och jag är väldigt glad över att jag har kommit väldigt långt i det här. Liksom att jag känner mig mer bekväm i mig själv och... jag ser faktiskt fram emot sommaren och det är ändå sjukt att tänka. Hur går det med antidepressiva? Tack som frågar. Jag har gått på dem i kanske mer än 3 månader och wow, vilken helomvändning jag känner. Alltså jag känner hopp nu om livet. Alltså jag trodde inte det, att det skulle bli så här bra. Men wow, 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 wow. Jag har inte haft de här mörka, mörka tankarna på mer än en månad eller mer. Och det är helt sinnessjukt att bara jag kan sitta här och bara, det är tyst i huvudet för en gångs skull. Det är helt sinnessjukt, alltså jag trodde inte att det skulle ske. Och jag
hoppas och ber på att det kommer fortsätta så. För att, wow, vad glad jag är att jag kan, jag vet inte, bara njuta av livet. Det är det jag ville, kunna få njuta av livet. Jag känner verkligen att jag har kunnat göra det nu på det senaste. Ja, nej, jag är så tacksam över all hjälp jag har fått i detta och allt stöd jag har fått från er och sånt här. Och en annan fråga var hur det är med biverkningar och så vidare, som jag antar är då gällande antidepressiva. Och när jag berättade att jag skulle börja på antidepp så fick jag jättemycket folk som skrev till mig att den första perioden, de första veckorna, månaden är bedrövlig, att det blir sämre innan det blir bättre. Och det håller jag verkligen med om. Alltså mådde man skit innan så mådde man ännu mer skit de första veckorna, månaden. Det gjorde jag verkligen. Och jag tänkte bara, hur? Hur ska jag klara av det här? Och jag tror att det är väldigt viktigt att vara väldigt transparent och ärlig kring detta. För att förskönar man det så kommer folk bli chockade ifall de börjar med antidepp och känner av att det är bedrövligt. Utan det är egentligen bara sanningen. Men sen så är det väl bättre för vissa och svårare för vissa. För mig var det väldigt, väldigt, väldigt jobbigt. Men jag hade jättemycket stöd från Carl och så. Från vänner. Jag tog mig igenom de första veckorna. Och sen så började man märka att det börjar sakta bli bättre. Och sen så nu när jag sen ett tag tillbaka har kommit ur den. Wow. Säger jag bara. Verkligen. Alltså jag är så glad över att jag provade detta. För att jag ser verkligen att det har börjat bli skillnad. Att jag har vågat göra mer grejer som jag inte vågade innan. Och att de mörka, mörka tankarna försvinner. Jag känner att, ja men dels också gällande ätstörning, att jag har kunnat träna utan att få några dumma tankar efter. Alltså det är helt sinnessjukt. Och det har liksom inte bara varit efter ett träningspass, utan efter typ 5 träningspass, att fortfarande inga dumma tankar. Jag övertänker inte. Jag ligger inte och tänker att jag får panikångest. Jag känner inte mig hopplös kring livet längre. Det har blivit väldigt, väldigt bra hittills. Och jag hoppas verkligen att det håller i sig. Men ja, jag skulle säga att det är det jag har att svara på för den här gången. Tusen tack för alla frågor. Jättemysigt att få sätta sig ner och prata med er lite grann. Ta jättegärna och gilla videon om ni tyckte om den. Prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp nya videos. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!